Nu ska jag dela med mig utav mina absoluta favorit-julpynt. 24 stycken kommer det bli närmare bestämt. Den 9 stycken är sådana som jag har julpysslat själv. Och resterande 15 är julskatter som jag har hittat second hand. Så med andra ord tänker jag att det här kanske kan bli en video med inspiration till vad du kan julpyssla. Men också till vad du kan leta efter på loppis. Vi ska börja med nummer 24 som är ett DIY som jag har gjort för ganska länge sedan. Och det är en snöflinga som jag har gjort i papper, närmare bestämt i tapetrester. Alltså, jag älskar hur de här blev för att de passar på så himla många ställen. Så jag brukar ha dem på skåpsknoppar, på dörrhandtag, man kan hänga dem på väggen, i julgranen. Nummer 23. Ja, men vi undrar hur många ljusstakar jag kommer ha på den här listan. Den här vägghängda julgranen i mässing. Alltså, den här är så gullig. Den är så mysig. Den sprider så mycket julkänslor till mig. Så jag älskar den. Nummer 22 är de här små fåglarna. Man har ju väldigt mycket hängen i julgranen, alltså kulor och diverse. Så jag tycker det är ganska gött att ha såna här som man klämmer fast. Perfekt för att fylla ut på ställen som annars kanske är svårt att fylla ut på. För man kan inte hänga saker ovanpå grenar. Nummer 21 är en ljusstake. Jag tror det är 5 stycken grejer på den här listan som jag höll på att lämna i second hand butikerna för att jag tänkte att det inte alls var min stil. Och så har det blivit en favoritgrej. Alltså det är wild. Men den här är så fin och den är väl extra mycket en favorit bara för att jag verkligen hittade ett bra ställe att ha den på. Jag har den på ett bakbord som vi har stående mitt i vårt kök. Det blir så mysig vibe i köket. Nummer 20 är också ett pyssel och det är något så simpelt som små smällkarameller. Och varför de här är med på listan, det är för att de är så trevliga att dekorera med. Jag hade inte väntat mig det här när jag gjorde de här utav presentinslagningsrester, men alltså jag har de här lite överallt. Det tar ju typ 0,3 sekunder att göra en sån här, så att recommend. Nummer 19, också ett DIY som jag har gjort. En helt vanlig vimpel. Jag måste bara stryka det här varenda gång jag tar fram det här för de vill bara böja sig hela tiden. Jag vill definitivt göra fler för att den här täcker ju inte hela julgranen. Jag vill att hela min gran ska vara full i vimplar. Så den här är i alla fall gjord utav, jag tror det är vadmal, alltså någon slags ulltyg. Tillsammans med ett vanligt rött band som jag bara har vikt på mitten över här och sytt på. För hand. Avancerat. Nummer 18 är den här silvriga ljusstaken som jag brukar ha i det här rummet som jag sitter i just nu. Och jag älskar den här för att den är så simpel. Men liksom det är någonting med den här formen och de här kopparna som är så himla tjusigt. Och så himla bra att den inte är så överdrivet julig för då passar det att ta fram den ganska tidigt. Nummer 17 köpte jag förra året. Alltså det är ju något traditionell liksom barndomsjul över den här. Och också en sån där grej som jag tänkte att jag skulle lämna kvar för alltså vad tusan Elin, det här är inte alls din stil. Men jag älskar den. Den är för jula från början. Jag hade ingen aning, men den här lappen ser jävligt gammal ut så jag vet inte. Det här är liksom dens plats nu. Goodbye to you and hi to you. Nummer 16 är också ett DIY och det är en sån här mistel som man kan göra med hjälp av ståltråd och jag gjorde den med hjälp av metallen på värmeljus. Det var lite pilligt om man säger så, men det blev otroligt fint. Och jag brukar ha ett litet band på den här som får variera lite från gång till gång. 15. Det här är ju ett DIY fast det är också second hand på samma gång. För att jag köpte superbilliga såna här plastornament på second hand. Alltså sådana som man säkert kan köpa för 1 krona styck redan när de är nya. Och de ser så epiga och glansiga ut. Men de kan bli så här snygga om man sprayar dem med guldsprayfärg och sen målar lite svart på dem. Sätter lite fina band på. Jag älskar de här.
Kan även som en bonus bara visa att jag har gjort samma sak med en väldigt tråkig klocka som jag också hittade på second hand. Och så har jag bara som sagt sprayat den med guldfärg, målat lite svart på den och satt på ett fint band. Så ser den superrustik ut. Nice. 14. Vi är inte klara med ljusstakarna än. Jag har ju den här också. Det är en hemmagjord ljusstake som känns lite, alltså har lite allmogig känsla. Så jag hittade den i Stockholm när jag var där och tänkte att jag inte behövde fler ljusstakar. Men alltså den här gick det ju inte att gå ifrån. Snart får jag ta fram det igen. 13. Det är nästan som julkalender när man ska försöka hitta vilka nummer man har sagt på allt. Nummer 13 är den här jultomten som är, jag tror det är mitt absolut första julpynt som jag köpte second hand 2019 eller någonting sånt där, det när jag fortfarande bodde i Stockholm. Och jag minns så väl att jag var på Odenplan och så stod den här lilla guldrumpan där. Och jag har älskat han sedan dess. Tänk att det var du som satte igång hela jul second hand-vågen och gjorde mig obsessed. Nummer 12 är ett pyssel som jag har gjort med mina katter. Det finns ju såna här klassiska kattgirlanger som man kan köpa och jag kände bara att varför ska jag köpa en vanlig kattgirlang när jag kan göra en själv utav mina egna katter. Men jag tyckte att den blev så himla gullig. Nummer 11 minns jag var den här. Den här lilla röda kransen som jag hittade förra året på second hand som låg ensam kvar i en låda och jag bara wow! Du är ta mig tusan något av det finaste jag sett. Nummer 10 är min kära julgransljusstake som jag också hittade förra året. Jag har inte bara en obsession i ljusstakar utan jag har en speciellt julig obsession i träljusstakar och gärna målade på det här sättet så att de verkligen känns traditionella. Jag älskar att den här är så bred. Jättefint med lite lägre ljus. I love you! I love you! Nummer 9, alltså det är många av de här sakerna som jag hittade förra året inser jag. Galet år förra året. Och det är såna här metallornament, ganska stora. De här har jag haft i gardinstången här uppe. Superfint på sidan bara. Den kan ju också hänga från en kroklist eller lite vad som helst, bara som en väggdekoration typ. Nummer 8 är det här posthornet. Det här är också ett av mina första riktiga favoritjulpynt. Jag tycker att den är så himla cool. Sen tycker jag det är extra kul bara för att både jag och mina föräldrar har jobbat på posten. Den här brukar faktiskt hänga här i byte. Nummer 7. Var är du? Min stresstomte som är gjord av Lisa Larsson. Det var så komiskt när jag köpte den här för att jag köpte den på Tradera utav ett företag som befinner sig i Hornstull. Och min syra bor i Hornstull i Stockholm. Så att jag köpte den på Tradera och sen bad jag henne att hämta den. Och när hon kommer in till det här företaget så frågar han som tar emot henne om hon är där för att hämta stresstomten. Hon bara, stresstomten, vad fan har du köpt det eller? Men då var den här. Han har väldigt bråttom som ni ser. Nummer 6. Det är både second hand-fynd och lite DIY, även fast det var väldigt enkelt gjort. Det bara ringer i öronen. Så jag köpte bara ett gäng olika klockor löst på second hand. Billigt och bra. Och sen tog jag en jättefin rödvit tråd bara. Och så trädde jag bara på de här klockorna. Superenkelt, snabbt, jättefin. Den här hade jag hängande över dörren i ett rum här. Men jag har också de här över mina grangirlanger och sådana grejer. För att det ska kännas... Mer klockor åt folket. Nummer 5. Det är den. Mitt pepparkaksporslin. Jag har alltid tänkt att så här, brunt porslin med handmålade grejer på känns så här daterat, gammalt. Så satt jag på Tradera och så såg jag de här glöggmuggarna och tyckte att de var hur söta som helst. Och när jag såg dem så insåg jag att det fanns också assietter som passade till. Och jag bara, jag måste beställa de här. Och sen dess har jag varit obsessed. Så det här är liksom mitt
julporslin som jag kommer ta fram år efter år efter år efter år. Och det heter inte pepparkaksporslin utan det är jag som har döpt det till det för att jag tycker att det ser ut som pepparkakor. Efter att jag hittade de här så har jag även hittat en skål som är min grötskål och så har jag hittat det här, det större fatet. Ätfat. Vad annars ska man ha fat till då, Elin? 4 mina vänner. Det är den här takljusstaken och det är inte för att den ser ut så här utan det är för att jag brukar klä den med massa grönska och band. Och det blir så jädra fint. Och det behöver egentligen inte vara specifikt den här ljusstaken utan jag har gjort det här på flera ljusstakar som jag har second hand-fyndat. Och inte nog att det är superfint att ha hemma. Det är också en så himla fin typ gå bort present under jul. Och jag vill passa på när jag ändå har det här framför mig att jag vill tipsa om mitt absoluta favoritband någonsin som jag har köpt hos Selfmade, den här tygbutiken. Och nu när jag beställt mer då vågar jag tipsa om det till er andra för ni kanske tar slut på det. Jag vill också passa på att säga att mitt absoluta favoritsnöre till sån här pyssel är det här från Granit. Passar både till att ha till ljuskronor, till att dekorera sina klockor med, dekorera sin egna lilla mistel med. Jag har också knutit rosetter på julgranskulor med det här. Nummer 3 är egentligen all min fuskgrönska. Men det som satte igång det hela var att jag hittade de här grangirlangerna på second hand. Och jag insåg hur nice det är med så mycket grönska som det bara går i ens julpynt. Så att de här använder jag och pyntar ovanför dörrar, både inomhus och utomhus. Ovanpå skåp etc. Men ja, som sagt, jag skulle säga att all min grönska är favvo. Den här kransen som hängde här bakanför innan är också second hand-fynt. Så man kan hitta så mycket fint som folk skänker. Alltså wow! Jag kan inte få för mycket av det där. Nummer 2. Det är ju mina egensydda tomteluvor hörni. Och jag kan inte välja en av dem för jag älskar dem allihop. Det är det bästa DIY som jag har gjort någonsin. Tomteluvor med extra lång luva. Jag har gjort ett inlägg på min blogg med en liten beskrivning av hur man gör en sån här som jag kan länka nedanför. Så vi har den här med lite klarare rött ulltyg och med vitt konstfluff. Och så har vi den här med lite mer naturfärgat eller liksom mörkare fluff och lite mer vinröd ull. Och sen så gjorde jag en även utan fluff för jag fick för mig att jag ville testa lite med någon annan design. Så på den här har jag flätat själva ulltyget och sen har jag klippt upp små remsor av det också. Som blev extra fint att det har krullat sig lite. Det är samma tyg by the way som jag gjorde mina vimplar i. De här. Jag älskar dem inte bara för att man blir snyggast på julafton i dem utan också för att det funkar som en mössa utomhus. Alltså de är så varma och goda och de sprider så mycket glädje på stan. Alltså jag får alltid sådana fina kommentarer när jag är ute i de här. Och extra mycket kanske när både jag och mamma är ute med dem. Nummer 1 hörni. Number 1. Kronan på verket. Det är den här ljusstaken. Som är det vackraste jag sett. Det är någon keramiker som har gjort den här. Handmade in Sweden. Ebbebo keramik. Ja. Jag var i Stockholm med min man och så var vi förbi på Myrorna på Hornsgatan. Och den här stod i skyltfönstret. Det verkade som att den inte funkade i butiken. Jag testade att koppla in den på, jag tror det var 3 stycken olika uttag då. Och den funkade inte i någon av dem. Men jag kunde inte lämna den så att jag köpte den ändå. 149 spänn är fan ingenting för vad man har fått. Tog med den tillbaka till hotellrummet, pluggade in den och den funkade. Under resten av vår vistelse i Stockholm så stod den delvis på hotellrummet och lyste upp våra kvällar där. Men jag ställde den också i hotellfönstret varje gång vi skulle gå ut. Jag tyckte det såg mysigt ut. Visst är det inte klokt hur mycket fint man kan hitta på second hand. Och är det inte fint från början så kan det bli jädrigt fint. Ofta så krävs det inte speciellt mycket pyssel heller för att man ska kunna åstadkomma det. Till exempel
Jag fick värsta julkänslorna nu och är så taggad på att köpa julmust och börja julpynta. Men jag ska hålla mig lite till, tror jag.